Ja, då ska vi se. Det här är i slutet av Nintendos era. Det här spelet är från 1991. Wayne Gretzky Hockey. Det är ishockey-VM i Danmark just nu och det är därför jag kör bara ishockeyspel. Men vi ska se. Vänta lite nu, jag tror att jag vill gärna ha ställa in lite options. Se, vi måste se det här fantastiska introt. Igen. här, nu ska vi se. Ja, det här jag ställer in nu. Så one player, 5 minuter, minimum. Normal. Nej, playoff ska jag ha. Vi ska köra ordentligt här nu. Det här är också under den tiden som jag började få ett ishockeyintresse. Jag hade nog nyligen sett filmen Youngblood med Rob Lowe. Men... oj. Men... jag tappade intresset runt år 2000. 1999. Någonstans där. Kanske hinner komma in på varför. Ska vi se där. Jag kan heta player, det går bra. Då ska jag köra med Edmonton. Jag spelade alltid med Los Angeles Kings, för jag följde, faktiskt så följde jag alltid Wayne Gretzky, vart han tog vägen. Han gick ju över i The Trade 1988 från Edmonton till Los Angeles. Jag hade inte så mycket koll på det just för tiden, men jag läste på om det senare. Jag tyckte alltid om Wayne Gretzky, fast jag aldrig hade ett ansikte för honom, så här, jag visste inte ändå. Men i Edmonton, jag rullar runt så vi inte måste börja om, där jag spelar Tikkanen och, alltså Esa Tikkanen och Jari Kurri. De var också favoriter. Jag tror att båda spelar i LA Kings någonstans i mitten av 90-talet. Och sen gick nog Tikkanen över. Gick Tikkanen över till Anaheim och inte Ducks kanske. Jag minns inte. Det är vagt. Men jag ska köra med Edmonton i alla fall. Sen hoppas jag att den här spelmusiken slutar. De måste, hockeyspel måste sluta ha sån här spelmusik. Jag är kanske inte professionell, men... jag vet inte, jag har aldrig spelat spelet, så att jag kör på beginner. Computer. Men jag trodde att jag skulle få spela playoffs. Ja, vi testar Montreal. Nej, vi tar Kings. Eller Kings, så får jag möta Gretzky. Vad har ju mer för folk här då? Robert Tay. Minns jag ju. Ja. Men... ja. Jag hade ju hoppats för att det skulle vara... okej, okay, jag är de grå. Jag är de grå. Hur byter jag spelare då? Ja, jag ska köra playoffs. Det kommer jag aldrig palla. Offside. Okej, okay, man har fått in offside. Kontrollerar jag bara en spelare eller vad? Ja, det verkar så. Nej! Jag måste ju... ja, det är till och med kommentatorer. Det är avancerat i sin tid. Nämen. Är det ens jag som kontrollerar det här? Side. Ah,
har jag för inställning egentligen på... Det känns inte som att jag kontrollerar någon. Nej, men det här kommer jag inte palla. Det här kommer jag absolut inte palla. Synd att det inte är enklare kontroller, typ som ett old school. Det är ju old school, men att det inte är ännu... De har liksom försökt göra någonting för seriöst, kanske. Det är roligt med det här spelet är att det är Bethesda Software som har skapat spelet. Det är alltså de som har gjort Skyrim. Det är de som har gjort hela Elder Scrolls. Vem var det som fick mål nu då? Jag fattar inte. Ja, det var tipparna som gjorde mål såklart. Okej. Suveränt. Ja. Nej, men det är Bethesda som har gjort det här spelet. De som senare gjorde både Elder Scrolls-spelen och Fallout. De var ju... Det här känns inte som Skyrim. Det är nästan som en replik från... Jag vet inte, någon... Tackig film kanske. Det känns inte som Skyrim. Lite som Dorothy i Wizard of Oz, where nothing Kansas anymore. Men... Jag vill fortfarande veta hur jag kontrollerar... Jag tycks bara kontrollera den här blinkande. Jag kan inte byta. Verkar det som. Så att det är egentligen jag spelar en åskådare i laget som kollar på datorn när den spelar och försöker hänga med. Det är riktigt dåligt, riktigt tråkigt sätt att spela på. Där Ruotsalainen. Det betyder ju svensk. Ja. Tripping. Ja, men jag gillar att man kan bli utvisad och sånt. Och att det kan bli offside. Det är också... Jag tror det är det första ishockeyspelet där offside-regeln är med. Jag eftersökt den. Jag ser väldigt mycket fram emot EA:s spel på... Sega, där man har alla de reglerna plus att man får byta femmor själv, men man har det valet att göra det. Jag tycker om, alltså ju mer man kontrollerar själv, desto mer spel blir det. För det är det som är lite dåligt här, att det enda jag kontrollerar är en blinkande snubbe. Så jag kontrollerar minimalt. Och det händer massa grejer, det är som att se ett taskigt demo av ett spel. Ett gammalt Nintendo-spel. Alltså som att titta på någon annans Let's Play och bara följa med. Det är fruktansvärt tråkigt. Jag spelar hellre Ice Hockey från 1988 än det här. Jag hade sett fram emot ett playoff. Jag har varit sugen på att spela länge nu. Jag har inte haft möjlighet att testa de senaste ishockeyspelen som jag har skrivit om. Nu står jag borta i sargkanten här. Vi ser. Nej. Det här var ju...
Kan jag hålla in en knapp? Kan jag trycka på select? Ah, select. Ja, det var det. Det var dåligt. Oj. Ja, det var bra. Med select verkar jag byta... byta spelare. Nej, vad då? Vilken dålig kontroll. Ja, där fick jag till en. Tripping. Jag undrar om det bara är tripping. Man vill ha in lite crush och grejer. Sen tyckte jag om... ja, det är ändå jag gillar att det finns... jag ska byta snubbe automatiskt tycker jag. Ta pucken. Eller plusset eller vad det är. Nej, men jag tycker om också genom EA när man fick in lite så här skador och grejer i att de blev skadade under en viss tid och sådär och inte kunde vara med i uppställningen och sånt. Så man kunde ha ett ganska skadat lag. Det var också kul att spela flera stycken då att om man blev pissed på sin motspelare så kunde man försöka skada hans lag liksom, istället för att vinna matchen. Så gjorde jag i alla fall. Det var aldrig någon bra taktik, men det var ju ett nöje i sig. Ja, det blev mål, men det känns inte som att jag hade någonting med det att göra. Jag tror jag spelar färdigt matchen nu när jag ändå... ja, det är ju danska flaggor som vajar. Ishockey-VM går i Danmark nu, så att det är ju passande. Nej, men jag kör färdigt matchen här och sen får det nog bra. Alltså det... jag hade nästan hellre spelat ett spel som var mer likt gamla ishockey. Men i ett sånt här playoff-mode. Då hade jag spelat längre. Bara för att det är hockey-VM. Och för att, jag vet inte. Jag saknar den tiden när det var ishockey-VM och man satt och spelade det senaste hockeyspelet mellan matcherna. Det är väl lite det. Idag tittar jag inte på hockey. Jag tappade alla namn och allting efter 1999. Då hittade jag andra intressen. Och det var också då, men ska han passa? Det var också då jag började skriva. Jag tänkte att jag skulle bli författare från 1999. Och sen höll jag hårt i det, i den fanan. Så långt det gick. Det gick bra fram till 2012. Någonstans där. Hur som helst. Så jag var väldigt ung när jag började. Eller, jag var 20 när jag bestämde mig för att jag ska ägna mig åt skrivande. Det har inte så mycket med hockey att göra, men det var det jag tappade intresset för all sport. Det var så att jag hade inte tid längre. Jag hade inte tid att ha offside. Jag hade inte tid att spela längre. Det gjorde jag ändå, men jag... inte så mycket som jag hade gjort tidigare. Det är därför jag har väldigt mycket att ta igen nu. Och då måste jag spela Wayne Gretzky... vad heter det? Wayne Gretzky Hockey eller Wayne Gretzky Ice Hockey? Jag har glömt titeln. Jag är tacksam över att det inte är någon in-game musik. Att det är så här... ett försök till publiksorl och ja, du kan åka in nu. Det är inte offside.
Ta pucken. Jag orkar inte ens bry mig om att försöka byta. Det är skitdumt att den här byta snubbe-knappen är på select och inte på A eller B. Det verkar som att... Jag vet inte. Jag vet inte ens vilken knapp jag... Det var inte ens jag som sköter. Jag är mest i vägen för mitt eget lag. Liksom. Ska ni göra någonting? Ska ni passa till... Ja, när man trycker på select så tappar man liksom kontrollen lite och man får inte till... Man blir stillastående ett ögonblick och det är... Så när jag väl får pucken så fattar jag inte ens vad jag ska trycka på för att det händer så sällan att jag får det läget. Nej, det var riktigt dåligt där. Det var, måste ha varit en besvikelse redan på den tiden. Jag spelar aldrig det här spelet 1991. Jag tror jag hade skaffat Sega Mega Drive då. Det här är ju också från samma år som EA:s första, ja, kanske var 92, men det är ändå i runt den tiden som EA släppte sitt första mer awesome hockeyspel. Roligt att jag tänkte att jag skulle köra ett helt playoff. Nu bara jag väntar på att klockan ska ticka ut så jag slipper den här skiten. Jag kommer ju bli så besviken när jag spelar hockeyspelen till Sega också, eftersom det var så länge sedan. Men jag får försöka minnas hur det var och vi får se. Sådär. Här var inte perioden slut där. Nej, det är en period kvar. Dammit, och nu har jag sagt att jag ska köra färdigt. Jag är lite nyfiken på vad som händer efter matchen. Om det är som i tidigare spel. Nu har jag ju valt motståndare, jag har kört playoff. Det kanske bara är någon inställning på, jag vet inte, någon form av svårighetsgrad eller någonting. Hooking. Ah, ja, men jag ser i alla fall att man kan åka in man kan åka på utvisning för andra saker än tripping i alla fall. Det gillar jag. Icing kanske? Nej. Var man inte över röd linjen? Jag fattar inte ens var pucken var någonstans. Den här trudelutten, den bränner ju sönder hjärnan efter ett tag. Annars har det varit, om jag ska prata om något helt annat, det har varit en bra helg. Har varit mycket med barnen ute och så. Precis gått tagit mig ur en förkylning. Fortfarande lite snuvig, men... Fit for fight. Så... Jag börjar tidigt imorgon, så jag kan inte... Jag hade inte kunnat spela ett helt playoff nu ändå, men jag hade faktiskt tänkt att... När den tiden kommer, för lite... Lite nyare spel, men fortfarande är på 90-talet. Då ska jag nog köra ett long play med någon liga eller någonting. Men om jag ändå ska köra min blogg så länge som jag önskar. Det vill säga så länge jag lever.
så kommer det vara mot fler ishockey-VM nu att skriva om spel. Så under den här perioden ska jag unna mig att spela länge. Det kan jag göra ändå med andra spel såklart, men eftersom jag bara ska spela om, eller skriva om hockeyspel fram till 15 maj. Och det är typ 7 idag. Så har jag tid att fastna för någonting. Gärna tidigt också så att jag vänder så att jag stannar upp lite. Sitter med någonting en längre period. Jag kommer inte ifrån att det är Bethesda som har gjort det här spelet. Det är helt galet. De har gjort en del skit liksom, men typ som Rogue Warrior, jag vet inte om när jag kommer skriva om det, jag hoppas aldrig, men det här är så långt ifrån vart de hamnade, så att jag, det är i och för sig tidigt 91, men i och för sig Elder Scrolls första spel kom 94, så det är 3 år efter det här. De är alltså olika varandra. Det var så svårt att se det. Kom första Elder Scrolls 94, jag tror det. Dubbelkolla det. Det ser jag också fram emot att skriva om. Mer om Bethesda, men det kommer längre fram. För att de populäraste spelen, det kommer ta ett tag innan jag kommer till dem. Genom den urvalsmodell jag har. Kul ändå att upptäcka såna här lite märkligare eller lite annorlunda spel mot vad de brukar göra. Ja, alltså jag har helt slutat bry mig om vad som händer här. Nu sitter jag bara och försöker styra någonting. Alltså, så idiotiskt att sätta spelbytarknappen på select, det jag kommer inte ifrån det. Det är alltså what were they thinking? Att citera Angry Video Game Nerd, det är det finns ju liksom 2 knappar bredvid varandra. Vad är problemet? Alltså vad var problemet? Det krävs ju inte. Jag kan anta att det inte krävs så mycket för att sätta knapparna rätt på en kontroll liksom. Fast det har ju misslyckats i många spel, men ändå, alltså det. Då måste jag ha pratat om det. Typ, ja, men det här med att byta spelare, hur gör vi det? Ska vi sätta den på B-knappen då, eller på styrkorset, eller? Så har någon smart som bara, men sätt den på select, en knapp som ändå inte används. Det blir lite kul för de som brukar spela Zelda, som försöker spela lite hockeyspel. De kommer fatta det. Ja, vi vann matchen och jag gjorde inte ett skit för det, utan jag kunde lika gärna slå tärningar och fått fram resultatet. Och sen tog det slut, så det var mitt playoff. Skämtar du? Jag valde Bethesda Software, det står där på rinken, det är ju galet. Nej, fy fan, det var inte kul det här alltså. Men tack för att du tog dig tid att titta.